Var det här du menar eller? Var det här? Vi sa första skylten så att jag svängde in här därför. Ja, jag är bara nojig på min mobil. Nu jävlar, nu går den på skön tomgång. Men jag märkte det första backen hemifrån där. Enligt mätaren så var jag i 100 för fan. Men var väl 90 antagligen. Jag kommer få se sen. Men det är bra att veta var den går. För. Så, nu är ni med på film också. Ja, fast jag får inte skjutsa. Nej. Men ska vi köra här eller ut på vägen igen? Höger eller vänster?
Lerum. Går det bra eller? Ja. Går gott. Den går gott. Fastnar det lite. Det är jävla många bilar som drar ut småsten på asfalten. Jo, jag såg det låg fullt med sten i mitten så jag... Jag kör utanför kant, jävla idiot du vet med hjulet och ska ta upp det. Men nu går den perfekt på tomgång. Ja, den gjorde det förut också. Fort den blir lite varm. Har du soppat på allvar? Ja, vi tankar den sist. Han åker nog längre på tanken vad vi gör. 30 mil ungefär. Det gör du va? Va? Räcker den inte så långt? Eller gasar du ut den menar du eller? Nej, den här fan är... Den kan komma upp på en liten bil. Det beror på hur man kör också. Va? Det beror på hur man kör. Ja, men under, jag kommer aldrig under 0,7 på den här. Sträng håller jag. Tänk du alltid ha koll på trafikmärkena också när du kör. Jo då, jag kollar på dem. Jag tänkte på det när det var så röd pil och svart pil. Du vet att det är du som ska lämna de företräde som kommer. Ja, men det var ingen som kom. Nej, men det är bra, tack. Kan du inte tänka på det nu? Är det något skylt du inte passar så är bara fråga. Vad fan ska han göra nu då? Gamla cyklar, veterancyklar har inga blinkers, så där får man köra ut här. Vad ska vi ta vägen nu då? Landvetter. Har ni kört något in i stan och sånt där eller? Det går ju så långsamt, men nej, vi har inte kört in i stan. Vi tänkte värma upp lite ytterkanter och grejer. Men det är ingen fara att köra in i stan här. Stan är faktiskt inga problem med mig, det har jag gjort med moppen för ofta. Ja, vi drar ut mot... Jag tänkte på... Där vi badar. Vi kör det råd. Nu kör vi här skogsvägen bort. Då får du försöka hålla hastighetsbegränsningen, men annars kommer bilarna och tuta bakom. Ja, men jag har behållit den hittills, eller? Lite långsamt ibland, men du ska inte stressa om du känner dig osäker. Nej, 70. Ja, det är ju 70 i landet. Jo då. Det är inget att bli sant. Nej, kör där. Och så längre bort det står E6an upp. Stäng upp där och så kör vi under viadukten vänster, så är det här skogen och så bort mot landbettet. Är det bättre om ni kör dit så kan jag köra om sen. Ja. Så följ efter där.
fast gula kortet gäller inte här, det är ju Lerum. Ja, är det bara Göteborg? Ja. Då måste man ha Kullsjön. Men den går att köpa direkt i mobilen om det ska vara något. Det är så jag gjorde. Precis. Exakt. Precis. Och då otrogen. Det blev ju ingen unge. Jag körde inte in. Jag kan säga att jag skiter i vad, jag får bara få napp nu menar jag. Där gick det fort. Ja, det var en ducke vi mötte förut, var en röda där. De brukar vara röda. Hjärta är uppe i 96 beats i minuten. När jag är avslappnad och bara sitter och tar det lugnt så ligger den på 68-70 ungefär. Så att man är mer igång. Någon som eldar där borta. Jag ser rök bara. Vad ska du göra? Oftast kommer du inte över decibelnivåerna med rent gap. Du får uppnå en högfrekvent. 95 har jag nog varit uppe när jag... Det är roligare sånt att göra är att mäta sin brakskit eller något. Heineken-kapsyler här. Jävla mysigt om det. Det är finare när vi kommer längre bort också. Vi har också sjöar och grejer. Vi kan ju inte ha mindre kubikarna i år. Här får jag på en topp också. Kan ju bara lägga i spö och allting. Det är perfekt. Ja, undrar det.
längre i bredden. Som fan. Vad heter denna sjön? Ja, minns på inte. En liten brasa. Det är det man ska göra. Man ska stå och fiska, så ska man göra en liten brasa och man ser kaffe som man kokar via vatten, via sjövatten. Eller jag vet inte fan, det är drickbart vattnet, även om man kokar det så sätt. Då får du koka upp det först och sen koka upp kaffet. Rumpa. Vad visar batteriindikatorn just nu? Det står, det ska en batteriindikator så ska stå en tid också under inspelningen. Hur mycket batteritiden har kvar? Kan det vara 3 timmar eller? Ja, det måste det vara. Cirka 3. Märker vi. Piper den så stannar jag och byter batteri. Avstånd så är den ju okej ut. Tills du kommer nära den då. Fisketillsyn sker med hund. Vad menas det med? Fisketillsyn sker med hund. Vad menas det då med? Så de sker, det sker med hunden, släpper oss hunden, så går den fram till folk och skäller där de är. Fiskekort, Kullsjön, OKQ8, trappen, flyg. Öppet dygnet. Kontantbetalning. Okej, jag är sugant. Kort finns att köpa på följande ställen. Ja, det är ju Strömbad, sportfiske, det är för en och så det är ju ner i Ånäsfältet. Jag tror man kan köpa via fiskekort.se digitalt också. Den är fiskevärd. Men man kan jag kan kolla om den är något. Vad de, det står ju här vad man får annars. Men. Man får endast 3 laxar per kort. Åh, synd va? Det finns ju laxar då. 6 laxar i en laxask. Deutschland, Deutschland. Über alles. Cyklar just förbi. Är det inte drömmen att cykla runt med hela packning på cykeln? Där är vi, ja. Okej. Okay. Den är inte med i sportfiskarnas. Den är, har en egen Däremot så finns det här. Kolla här. Det finns 2 sjöar till här. Så. Uppenbarligen mer än vad vi gör, så att det funkar ju det han håller på med.
ta lärdom, Tony. Så får du en sån där filippinska som skriker och gapar i öra på dig. Kacklar som en höna. Bara... Ja, alla asiater är högljudda. Språket är när de börjar snacka och chattra, det är... Visst, jag ska få användning av de här. Kan du hålla lite bas på mina? Jag vill bara kolla. Jag vet vad det är på vågen. Jag kan göra det. Jag håller den här. Det är jag Det är inte om att mäta min, för det, du hör inget. Ska jag köra först?
den fummen då. Ja. Och tog Peter vägen. Ja, där kom han ju. Ja, vad fin den här sjön. Kolla den här stugan. Bil bakom där.
drog upp den där. På min mätare visade den 105 där. Men det var antagligen 90 någonting. Eller? Då vet man att den överdriver med marginal då. Ja, då tar vi det på drive-innen. Jo. Men ta dem kort. Ta dem kort, Tony. Vem var det som jobbade här inne? Som tickar och klickar innan den har vänt in sig, tror jag. Nej, det är mitt. Mm. Du, den. Hela avgasröret.
Mm.